Sitter du jättefin, Julia. Så det, alltså det viktigaste nästan med övergången till galoppen, det bara rör honom innerskinn, då ska han bygga upp i manken och fatta galoppen. Det är första steget till galoppenbyte, va? Bra. Bra. Det är jättefin, Julia. Hur känns han där? Han ser väldigt stadig ut. Du har precis rätt stöd och kommer näsan fram i lodplanet också.